Någon frågade mig varför man ska se dagens Cirkus Båstad. Jo, det ska jag berätta. Bara Anders Järryd har fler dubbeltitlar än den här personen som faktiskt var världsfyra så sent som för 14 år sedan. Häng med Cirkus Båstad idag så ska ni få träffa Jonas Björkman. Jonas Björkman har varit här sedan han var 12 år. Håller på att slå Björn Hellbergs rekord nästan. Ja, jag har väl en bit kvar i och sig. Alltså. Men sommar för min del, det förknippas mycket med Båstad naturligtvis. Och tennis. Jonas Björkman alltså, lika gjuten här som bollkallarna. Lika självklart inslag, vill jag säga. För du är djupt engagerad i detta. Hur ser en dag ut för dig? Ja, här i Båstad så är det ju intensiva dagar naturligtvis. Sen jag och Thomas Johansson nu då har slutat och är med i organisationen så börjar det runt en 8-tiden någonting med kanske en klinik borta på drivan. Spela tennis med våra partners kunder eller de själva. Och sedan så blir det mycket att vi hälsar alla välkomna. Mycket meet and greet. Jag hittar inte ett bättre ord. Men, så vi minglar runt och är med och försöker också naturligtvis stå till tjänst när spelarna behöver någonting. Jag såg sommarpratarna i tv häromdagen eller häromveckan och det var ju ett 2 år gammalt program. Ja. Det förstod inte jag. Och uppenbarligen inte många andra heller. Nej, jag tror det visades på hösten där efter jag hade varit sommarpratare. Men hösten är ju ganska intensiv och kanske det var så många som lyckades se det och hinna med att se det. Men det är en bättre tid nu så att det verkar som att det är väldigt många som har sett det den här gången. Och många som tyckte det var väldigt trevligt och det var ju en fantastisk ära att få vara sommarpratare. Otroligt kul och kanske mer jobb än vad jag hade förväntat mig att det skulle vara. Men väldigt, väldigt roligt. Det handlar ju om mycket jobb just i programmet också. Det gick på djupet. Det handlar om det här med att kunna bromsa. Och det är lätt att bli fartblind när man är på toppen. Ja, det är klart att det hade varit underbart att ha en andra serve ibland i sitt liv och kunna rätta till de fel man gjorde på vägen. När jag hade min bästa ranking så hade jag väl kanske haft önskemål om att jag hade legat kvar där lite längre. Men jag gjorde några misstag som kostade mig kanske den positionen. Och det är inte mycket att gräma just nu utan man får vara glad för det man har lyckats uppnå. Jag är väldigt nöjd med liksom alla de målen jag hade. Så att det har varit en fantastisk resa måste jag säga. Men du, i det programmet så sa du också att när du låg där på fjärde plats i världstoppen 97 att du hade en lite annorlunda målsättning också. Ja, man kan ju påverkas positivt och negativt medialt. Man lär ju sig efterhand och blir mer erfaren också naturligtvis. Men just i det läget då så var det ju väldigt många som pratade om att hur svårt det är att försvara sina poäng och hur svårt det är att vara kvar i toppen. Det blåser högt uppe på toppen där och många som vill vinna mot dig. Och jag lyssnade väl lite för mycket, blev väldigt påverkad av det där. Så att min målsättning var ju när jag låg fyra, det var ju först att bli kanske trea, tvåa, eventuellt etta. Men när det år 98 skulle startas så hade jag redan vänt där. Så att jag var mer nöjd om jag skulle hamna bland de 15 bästa. Och det var ju naturligtvis en negativ signal mentalt redan. Så att det var ju någonting som man gärna hade kanske gjort om man hade haft en chans till det. Robin Söderling ligger ju på femte plats nu på världsrankingen. Och vill ju gärna gasa lite till och komma upp. Ligger han i farozonen? Det har ju varit lite klagomål på att han ställer upp i Båstad. Och en del kritiker som tycker att han spelar alldeles för mycket. Ja, det är många som vill vara hans rådgivare helt plötsligt. De har väl svårt att sära på sina jobb en del. Inga namn. Men jag tycker inte han har det problemet just för att han har haft rätt folk runt omkring sig och kanske att de som har varit runt omkring honom har haft mer erfarenhet. I mitt läge så var det ingen. Jag kunde inte klandra någon för att vi var alla nya i det sammanhanget. Så att det var mer på orutin, men Robins gäng har varit väldigt erfarna, framförallt Magnus Norman då, som jobbade med honom. Hade själv varit på toppen, visste precis hur man skulle hantera det. Så att jag tror han fick väldigt bra rådgivning och han ser ut att njuta och vara i den här positionen. Han är där för att stanna ett bra tag. Känner du Ola Kristiansson? Oh ja. Han ska bjuda på den tredje och sista lektionen nu i vår tennisskola.
snygg. Lycka till. Ha det bra. Tack. Blanket är där nere, okej? Okay? Det finns alla sorters segergester och jag gillar själv när man lever sig in och visar känslor. Jag tycker det är trevligt. Jag tror publiken också gillar. Därför gillar ju publiken att titta på sådana spelare som visar lite känslor. Micke Pernfors, John McEnroe, Nadal och alla de här. Så att jag tycker att man absolut ska använda sig av segergester och att man är positiv och man visar att man vill vinna. Sen är det många som kanske tar det lite för långt och lägger lite för mycket energi på själva det där och lite för spelet. Va? Men det är en liten hårfin balans. Men segergester är bra och att man är pumpad och knyter näven. Här, skaffa ett jobb. Håller bra. Ja, vad säger man? Ola ser lika stabil ut som på juniortiden. Det var hopplöst att möta honom. Han var grymt seg, missade ingenting. Det är så? Ja, det var inte en favoritmotståndare för min del. Okay. Du är segergester, ja. Det ser man inte så mycket av nu för tiden. Nej, jag tycker killarna har slarvat med det. Jag tycker de tappar. Det finns inget bättre än att vinna matcher. Det är det man strävar efter, det är det man jobbar efter. Så att man måste också visa hur roligt det är att vinna. Bjuda publiken på hur kul och verkligen visa glädjen. Därför tycker jag alltid det är fantastiskt att se Nadal, Federer som egentligen vinner vart och varannan vecka. Men de blir lika glada varje gång. Federer till och med visat tårar trots att han har vunnit flera Grand Slam. Och jag tycker det är härligt att se den glädjen, för det är ändå det man brinner för. Det är också en slags segergest kan man ju säga. Men du då, hur ofta får du frågan om ditt brysselsteg fortfarande? Jo, det är klart att den blev ju ett väldigt känt inslag. Ett positivt sådan. Det var ju inspiration från Galenskaparna, vilket var mina idoler fortfarande är. Det blev en segergest som jag bara tog fram vid en titel eller en stor match. Så att jag tyckte det var någonting som skulle vara väldigt speciellt. Vi bad ju Thomas Johansson ställa en fråga till dig här. Du ska få titta här. Fråga hur gick i matchen häromdagen när vi spelade med vänstern, kan du göra? Ja, det hade varit skönt att kunna säga att det var jag. Men det var Thomas som vann den matchen. Han har på något vis hittat ett läge där han börjar kämpa. Han kämpade inte ens så mycket när han var aktiv. Han brukade deppa ibland lite. Men jag tycker jag har ett större spel än honom med min vänster. Men jag är lite för osäker just nu. Och nu har han fått en sån där mentalt övertag på mig. Så att jag hoppas att jag kan vända den trenden. Mycket bra. Vi brukar göra så här. Stort tack. Precis. Tack. Ja, tack.